Startbilen rullar om en minut. Kör upp till start. Fem sekunder. Trettio sekunder. Femton sekunder. Då är startbilen i rörelse. Det är klart för start. Lopp 7, Ladegårdsredes lärlings- och amatörserie omgång 5. Här startar inte nummer 9, Alfons. Och det är 100 meter kvar till start. Startbilen lämnar fältet. Öppnar Broje 4, Junior EO 6, Mega och Kangs. Det är 6, Mega och Kangs som är snabbast den första biten. Tar han om täten, andra 4, Junior EO. Sedan 2, Go, Kyron, Go. I andra spår även nummer 3, Jebo Smart. 6, Mega och Kangs i täten. 6, Mega och Kangs. Här kommer fram i andra spår nummer 3, Jebo Smart. I tredje spår finns nummer 7 Ilex PR, 500 meter, kilometertiden 14,8. För 6 Mega och Kang som leder fortsatt i tredje spår 7 Ilex PR. Andra utvändigt för nummer 12 Gladiator AF. Tredje invändigt just nu för nummer 2 Go Kyron Go. Sedan fjärde invändigt ett Tell Secret. Längre ner som 4 i andra spår, 5 listas Baileys på innen nummer 10 Get the Pitcher. Sist i fältet duon 8 JFK, 11 Vinci Naita. Framme i täten 6 Mega och Kangs, 7 Ilex PR på utsidan, varvet på en 17,8. I rygg på ledaren nummer 4, Junior EO, sedan i andra utvändigt 3, Jebo Smart, tredje ytter 12, Gladiator AF. Där finns nummer 5, listas Baileys, 2, Go, Kyron Go på innen. Har bakom sig ett Tell Secret, 8, JFK, som nu provar via tredje. Samtidigt som ledande 6 Mega och Kang ser sig ut på den sista bortre långsidan har utvändigt nummer 7 Ilex PR upp till 1500 meter kilometertiden. Den är 17,0. Mindre än 600 meter till mål strax in i slutsvängen. 6 Mega och Kangs leder. Via tredje kommer nu nummer 12 Gladiator AF. 6 Mega och Kangs, 12 Gladiator AF i tredje spår, men just nu bra fart där framme på nummer 6 Mega och Kangs. 6 Mega och Kangs som sträcker ut där framme har nu en lucka till 7 Ilex PR och 12 Gladiator AF. Det är försökt långt nerifrån från nummer 10 Get the Pitcher. Men det är långt fram till 6 Mega och Kang som nu för sin del har 100 meter kvar till mål och en överlägseledning. Det är Gustav Norin som vinner överlägset med 6 Mega och Kangs. Dans la merde, qui dit amour dit les gosses, dit toujours et dit divorce, qui dit proche te dit deuil car les problèmes ne viennent pas seuls, qui dit crise te dit monde, dit famine dit tiers monde, et qui dit fatigue dit réveil, encore sourd de la veille, alors on sort pour oublier tous les problèmes, alors on danse.
que c'est fini, car pire que ça, ce serait la mort. Quand tu crois enfin que tu t'en sors, quand y'en a plus, eh ben y'en a encore. Est-ce la zik ou les problèmes ou bien la musique? Ça te prend les tripes, ça te prend la tête, et puis tu pries pour que ça s'arrête. Mais c'est ton corps, c'est pas le ciel, alors tu te bouges plus les oreilles, et là tu cries encore plus fort, mais ça persiste, alors on chante. Resultat ifrån lopp 7. Här segrar nummer 6 Mega och Kangs och Gustav Norin. Två nummer 7 Ilex PR Niklas Nilsson och tre nummer 12 Gladiator AF Thomas Aurell. Ordnings för alltså 6-7-12. Mega och Kangs som är uppförd av Philippe Jojo i Frankrike. Karin Walter Mommert i Tyskland är det som äger. Håkan K. Persson tränar i sulkin Gustav Norin. Grattis. Tack så bra, tack. Håkan K. står och smyger i ena hörnet där. Ja, lite blyg av sig. Det här känns som en rolig seger för er två. Ja, men det är ju alltid kul när vi vinner lopp ihop och extra kul när Håkan är med. Du lutar dig tillbaka och så såg det ut som att oj vad Gustav Norin mår bra just nu. Hur var turen? Jag mådde väl inte jättebra egentligen. Han låg på lite väl mycket. Alltså, så jag hade lite att hålla i under vägen. Men sen jag ryckte tussarna så stack han bara. Tänker du mycket när du kör lopp? Ja, men det gör man väl. Det gör man väl. Jag vet inte. Du känns alltid som du tänker väldigt mycket när du står här och berättar väldigt vad du gick igenom under loppet. Ja, jag försöker tänka så mycket jag kan under loppet. Vad satt och tänkte på då förutom att du hade en liten pigghäst? Nej, jag satt och tänkte på vad fint när det är på Åby. Nej, jag tänkte inte så mycket. Jag försökte köra så sakta som möjligt och spara krafterna. Tredje segern för den här resten. Kommer det komma fler tror du? Ja, det känns ju som man har utvecklats något enormt. Alltså. Så det han visar... Enormt till och med? Ja, det han visar idag. Det har ju inte varit i närheten av innan. Det tycker inte jag. Håkan! Komma upp här. Ja, tycker jag. Grattis. Tack, tack. Gustav säger det. Och kul att se dig här. Ja, det är kul att vara här. Det är det. Kul. Bra går det. Folkhälsa Stream i lördag som nu detta.
Ja, nej, det är jätteskönt. Jag tycker att det har gått lite segt i vinter då, men det känns som att hästarna är på gång igen. Det gör det absolut. Och hur var det att titta på det loppet från sidan? Ja, jag är alltid nervös när jag står vid sidan och tyckte som Gustav sa att han låg på lite väl mycket då, men 500 kvar när jag såg att han, då var det väldigt kul att se det på sidan. Och det här med att stå vid sidan, det gör du väldigt mycket nu. Är du fortfarande liksom lika nervös varje gång? Ja, men det är jag nog. Det spelar nästan ingen roll vad det är för lopp egentligen, utan att det, man vill ju så mycket, vill att det ska gå så bra som möjligt, så att det är väl därför. Och den här killen som står där som har vunnit nu, det är många år när han har kamperat ihop, du och Gustav. Ja, men det är det. Och jag tycker det är jätteskoj nu att han kör mer. Och jag har försökt att, ja, att han får köra lite bättre hästar helt enkelt. För det är ju inte så lätt att vinna med vad som helst då. Och han gör det väldigt bra. Han är väldigt lugn och sansad i sulken. Så att, ja, jag tror att fler kommer få upp öronen för honom. Han är, kommer nog kunna utvecklas till en riktigt bra kusk. Grattis och snyggt jobbat. Tack. Och Håkan K. Persson, så är det Gustav Norin körde Mega och Kanges till